Vainikka. Ja, hon kommer runt och får till ett avslut. Tullos. Berglund skjuter. Stenå på första blockerande Brydens spelare. Så var Anna Tuvik. Lite ytor i mittzon faktiskt. Lite hackigt där från Brynäs håll. Ja, där måste de kommunicera mycket bättre innan de slänger iväg puckar för Brynäs. Det har vi sett Brynäs göra lite mer tidigare. Det måste de skärpa till sig med. Jenny Hirikoski har förstås Savolainen, radarpartnern på backsidan med sig. Hirikoski då, som är så farlig offensivt också med de där skotten. Han sänker in ett från långt håll i den senaste matchen. Och så Brynäs får pucken utanför, framför sitt eget mål. Meixner mot ett samlat Luleå försvar. Gånger som Brynäs har svårt att komma iväg med Jag tycker det är en sekund extra där. De tappar för många puckar runt blålinjen och lämnar pucken till Luleå. Det har hänt alldeles för många gånger. Det är farligt där när Kava slänger in pucken framför målet. Men där såg hon perfekt benskyddet ner. I sista momangen så är det lite till. Kava. Pettersson framför målet. Stalder. Fin passning. Boväng kommer långt. Ska bara lyfta upp den där till sist. Men där är Sara Gran. De har börjat hitta varandra mer och mer. De hittar varandra redan i första perioden tycker jag. Men de har ett fint samspel. Sen tror jag Boväng ska bara hitta den här känslan av att skjuta direkt. Det har hon gjort väldigt bra tidigare. Hittat det här perfekta läget att skjuta. Det hade hon satt tror jag, för ett par dagar sedan. Men det kommer. De har ju samspelet och det är det viktiga. Boväng med imponerande 9 mål. 9 mål i slutspelet. Med bäst i... Samlat flest poäng av samtliga spelare i slutspelsrundan och har gjort mest poäng i sin karriär också, i sin unga karriär den här säsongen i grundserien. Boväng, ny för Djurgården till Brynäs denna säsong. Vainikka med det skottet. Ja, riktigt bra skott den här unga Vainikka som är en supertalang från Finland. Skjuter på landsman innan zon på här, men det är ett riktigt bra skott. Hon går i sidled och skjuter precis när hon rundar backen med backen som skymmer. Höga 88% såg ni. Såg vi på ekipen i Brynäs, zon på här. Tullos, som är ju lite äldst i den där linan då, det är inte svårt att vara det. Vilma Sjölund fyller 18 år imorgon faktiskt, 17-åringen, och så Vainikka då 18 år. Och så Tullos då som blir äldst med sina 25. Långskott från Hirikoski. Sara Gran, ja, hon slumpade in 31 mål i grundserien, eller Luleå gjorde det. Så. En pusselbit i Luleås defensiv, och ni ser starten där. Jag tycker hon har bara blivit bättre och bättre, betydligt lugnare idag än för ett par år sedan. En enormt viktig kugge där bak som gör att Luleå kan spela så här effektivt framåt. De vet att de har Sara längst bak. Här går Meixner, utmanar. Kava bra med tillbaka, men Meixner har fortfarande pucken.